välkomna till en ny video. Idag ska vi spela Squad vs Trio och försöka vinna med typ alla medaljonger. Så då, ja. För ska vi vänta någonting, ja. Får jag ta just något i steps, Peter och Nissa, eller? Vad gör det? Ja, det kan du ta. Ja, det får du. Vad är det verkligen så här dött det här? Så vart jag är inte vart... en enda person. Och en blå. Vänta, vad gör jag? Vad gör jag? Jag var klantig. Jag var jätteklantig. Herregud vad klantig jag var. Jag en folk på dig? Nej, det är, jag landade direkt vid en boss. Den bort jag kan döda honom så du kan få tillbaka. Han vaknar. Ni är precis där. Jag är 78 HP. Jag är 82 HP. Jag är med. Vänta, vänta. Jag pushar lite. Jag pushar. Åh, lila sten! Oh my god, jag har 3 HP! Jag räddar. Vänta. Jag också. Har ni sett lila stenar? Ja. Vänta. Kan jag få medaljongen snabbt om någon gillar den? Ja, här. Vi måste ha valvet. Ja. Vi måste ha bättre vapen. Ja, jättebra. Men det är för att du tog den lilla pampen. Shit, alltså, det är ju flera bottar här. Var det? Alltså, det är inte en bott. Alltså, inte en bott. Här. Men den gör man väl den här. Men den, jag kan... Alve. Jag tar en shotgun för er. Kan inte... Åh, du kan få shotgun, men du kan ta den. Vänta, kan inte jag gå på healing? Ja, men du kan få den här spraytjockan en halv, men jag vill ha en sniper. Det ringer, vänta. Muta micken. Jag har en big till dig, Lukas och Alva. Det är på att pusha. Vet du? Det ser du inte på din... sån här... Vad kallar man det? Känns stor? Ja. Nej. På ziplinen var det några. Jag har typ noll med. Så jag... Opa! På mig typ. Ja, det är bort alla. Nå. Ja, vänta, det är riktigt så tomt. Bakifrån, ska jag den? Bakifrån. Få döda. Nå. Fekan. Albert, ta luten. Vi måste typ sprida ut oss nästan. Ja, jag vet om vi ska få... Ja, vi ska försöka få en 30 bomb eller? Ja, vi försöker, men då måste vi sprida ut oss så att det går typ... En går, går själv. Jag får köra snabbt. Okej. Då kan... ja, Alve, vi kan gå tillsammans och leta någon annanstans för folk. Ja, perfekt. Det är lugnt, det behöver inte komma till mig, jag kan ta den. Alve! Alve! Alve, du ska gå med Lukas, inte mig. Kom, Alve! Kom!
gör han? Jag får svara snabbt. Ja. Ja, vi kommer dra. Vi get mythic. Ska vi gå för ett mythic vapen? Ja, jag kommer. Vilket vapen vill du ha? Jag kan ta. Jag vill ha den här, vad heter det, vid tågstationen. Eller jag vet inte vad den heter. Den? Ja. Reckless. Ja, går det. Ja. Valeria, tror jag. Mm. Ingen har pushat snabbt hit, det gör lite pinsamt. Det brukar alltid andra personer, men det är noll personer här. Här är vi. Här, kom. Jag vill, jag heter också en bil. Vi tar den. Jag vet inte, jag heter också en bil. Du kan åka två. Vänta. Men han är båda noll till. Va? Vi är åtta. Ja, vi båda noll, så vi måste verkligen gå till. Nej, den dog. Den bossen dog. Vi får dem. Jag har ju snabbt nu, jag ser med. Nej, det är två stycken. Vänta, vart? Vänta, han dog! Hoppas han dog i stormen. Mm. Jag faller inte fighta han. Det behöver du inte göra. Det behöver du inte göra. Ja, oh, just han då. Men va? Om vi ska landa på oss här men inte vi... Fens. Här är vi loot. Nej. Hon är inte död. Här. Vem? Eller är hon och det bara är... Jag har pito, ja. Grabbar. Nice. Det är lika folk här. Ner. Gömmer sig i huset. Vänta! Nej, jag hör att hon gömmer sig. Jag hör att bossen pushar mig. Ja. 110. 1 av 4. Jag tog den. Men jag har ingen död. Jag har ingen mythic. Jag dödade en person som stod helt stilla. En person stod helt stilla. Kan jag få den? Ja. Men vet du det? Kan jag få medaljongen då? Ja, det får du. Jag kommer. Vänta. Här. Vänta, du kan få den. Alltså jag tror inte att jag editar min laptop. Det gjorde den inte. Då ändrar det mig också. Nej. Kommer. Bra. Åh, nej. Jag måste skjuta. Vi går inte hit för att vi ska gå och leta efter folk. Ja, men jag måste bara ta skjuta sen. Men ta den här bilen och gå och leta efter folk. Ja, vi måste pusha mer. Ja, vi var 10. Det är ganska lite. Jag är en. Jag ser folk. Hur många har du, Venus? Det är 8 till. Jag också. Och jag är en. Vi har hört tonerna. Tjena. Är ju här. Jag är ju här. Ja, det är Peter Griffin. Ja. Nej, men alltså Peter Griffin skin. Nice. De här är riktiga personer. De snipar. De har ju någon snipe. Död. No. Vi behöver hjälp på den här. Alltså, han är där. Behöver hjälp? Han är där. Alltså, han är där. Jag är död av Spencer's nu. Nej! Är de bra? Ja. Alltså, det var...
Men inte bättre än mig, men jag kan inte ta någon ensam. Jag tror att man kan glida i med Pandoras kista. Alltså mitt aim. Så ändå. Nu kommer mer folk i bil. Det var min bil. Banan. Döda en, men alltså det är... Det här är faktiskt bra. De försöker komma det snabbaste som möjligt. Men jag kan inte lova att jag kommer på 5-10 sekunder. Vi ser bara någon. Då hade Explora dö. Men döda mig inte med din bil. Jag kan bara snipa, känner jag nu. Du är i medaljongfighten när jag kommer. Ja, det är jag, är världens största medaljongfight. Men tyvärr har vi ingen bil här, men jag kan titta om det finns en motorcykel. En död. Kommer. 54, jag är stendad. Oh my god. Jag kan kasta med till dig, jag ser dig. Ska kasta med. Och bigela. Ey, headshot, den bästa spelaren i de slaget, headshot av. Headshot av den bästa spelaren i de slaget. En till död, shit om. Lukas, ta bigsen någonstans, jag pushar. Oh my god, jag känner det. Lillar! Ja? Måste vi gå och bosta? Har du... Ge mifiken sen! Kan ni ge mifiken till mig sen? Lukas, ta byggsen och sånt här. Vart? Där med, ta med. Spela med där. Oh, nej, vitt dom här! Titta, titta Alvin, spektita mig, spektita mig! Rit! Rit! Alltså. Ja men vet du, det var jag som dödade han. Vem vill ha... Jag heter oss med Fat Friends. Albert kan få den för han vill, men... Den, och den ligger här i stan mellan någon idag, jag kommer inte ta den. Jag kan plocka upp den. Försök gå och reboot Alvin någon gång, någonstans. Vänta, gå på hans kurs först. Han... Men vi har inte sen skott... Varför ska jag ha? Jag måste... Kan inte du göra? Du har ändå ingenting att göra. Ja. Jag har just nu 2 medaljonger i mitt inventory. Har någon en bra vapen? 4 medaljonger. Vänta, kan jag få något av er? Ni har ändå sina bra liv. Ja, men det ligger Valerias SMG som du vill ha i stormen. Ligger den i stormen? Ja. Du, vi får alla medaljonger för jag ska gå för den där. Det är sjukt värt. Jag har inga märker, jag har inget märker. Jag har bara någon. Det ligger 3 märker där vi dödar alla nu. Fast det är ju, det är fast, men det är långt in. Alve! Ja. Alve! Du kan i alla fall få en, du kan få en sån här nu till den. Du kan få den där. Ja, tack. Jag måste få den. Men du hittar, se, vi går runt och hittar en shot. Eller, Alve, du kan också få den här. Tack, jag behöver ändå.
Jag är ju tjocka nu, så jag har bara 8, den är bara 8 tjockans skott. Ja, här är lite. Knocken. Snyggt. Vem säger? Vem är det? Knockar du? Ja, och vi har 24. Han hade big och en flopper om någon vill ha. Jag ser en person. Varför går det? Ingen knockar har han. Bra. Det känns att det är personer överallt. Ja. Sen när det kommer det vara trios också. Som vi heter det. Jag måste verkligen få många kryss nu. Hallå, kom vi tar den här. Okej, vänta. Jag kommer. Det kan ju se bättre ut. Hoppa av. Ja. Vänta, jag kommer. Vänta, fall damage för det där. Ja, det kommer där. De pengarna här nere. Ja, det var verkligen. Springer runt och börjar leta. I den här stora cirkeln och vi hittar ser jag ingen. Bara går runt. Alltså jag går runt. Ja, så vi måste vinna det här gamet. Det gör vi. Där är ju någon sak. Alltså. Jag vann igår. Ja, äntligen är här på mig. Oh my god, han. Jag vill ha snipe på någon. Jag tog någon snipe, jag måste ha den. Behöver du snipe skott? Ja, oh, nej, jag kör en, det räcker. Jag måste ha en shotgun. Då måste jag ha en. Nej, jag vill ha healing istället. Det är bättre. Yes, än fight. Är det fight? Ja. Kommer. Eller? Nej, jag behöver inte komma. Ni får. Ja, och nu är det 10. Jag tog ju det sjuka. Alltså, stormen kommer. Fyra, det är 3 mot 1. Såja! Hur dog vi? Eller hur dog de? Såja, hur många hits? 32. Såja! Oh my god. Och tack för att ni kollade på den här videon. Hejdå!